plunder, we rifle and loot. Drink up, me hearties, yo ho. We kidnap and ravage and don't give a hoot. Drink up, me hearties, yo ho. Det är to, nu ska få det romantiskt. Vi är nere i akkurat samma sted. Jag har gått. Okej, går det romantiskt. Vi hade gärna rosor. Alltså, token of... Alltså, token of my gratitude. Take this napkin. Napkin. Bring it back for the lady. Alltså... We're a gentleman. Vad? Jag har inte skilt det. Jag skilt du inte. Lever skilt. Vad skilt det? Alltså, ryttar så alltid tänka att det är napkin, eller processerna kräva två dagar napkin ner till, eller jag vet inte hur det heter. Så det är det. Ja, det är inte rosta kommer. Du är också en japaner men som brukar rosar. Jag hittar för det annat. Napkin jag det smakar inte väl. Du har inte rätt. Men jag kan liksom Shrek. Jag hade en napkin musical. Ja. Food court musical. Can I get a napkin, please? Ja. Ska vi ut där uppe? Vi bygger där uppe. Ska vi det hacksing? Commencing? Hur så gör det hacks? Hacksing, commencing. Simon? It already commenced. Där. Åh, okej. Shot haven lika jag aldrig känner väl. 830. Simon. Han har badass. Ja, det är steinen nummer 8. Ja. Alltså, ja, signar är nummer 1. Kan du? Drink Så. vatten först. Oh, snap! Nej, det finns det var. Nej. Uff. Men bara brukar det en tanklang. Bla Kjelt. Jag har skilt att det. Ja, jag hoppas. Det var fast version av det. Liksom att det här som Portal 2 Ja. ser det kött. Vad är det inte säger? Okej, jag skulle explodera allt det först och så... Ja, okej. tidexter är sånt längre över. Lägg det. Jag ska alltid Esbern kan solsläppa. Yay! Det är inte ens. Det är Ja, så. så. Tack för mina kex med. Mina kex. Mina kex. Cakes. Kom och spela lite här med. Ja. Du ser det 6 och 4. 6 och 4. Hur ska så inte veta det att du att jag ska... Ja, men det är att... Jag visste att det var 6 och 4. Men för en mat är det jag visste det var 4 tror jag. Okej, jag är helt med väck. Det. Jag får bara så att kan jag få ärna. Jag tror jag får ära, ja. Du tycker alla steinen jamar. Du kan How dare you! You hate me. Balls of steel going. Ja. Oh nej. Det kan inte vara ända väl det. Give me Simum some. Det är allt annat än väl. Hey, det take a chat there. Giving Simum someone. Nu är det så pörriskor. Okej, jag har alltid haft det här området ska vara området i borgen. Okej, titt. Att det blir Q! Fire! Fire! By the way, lever vi aldrig. Damn it! Jag tänkte att de måste... Fire! Det är Russian roulette det. Okej, jag ska göra. Shit. Fire! Allt. Hur mycket choklad? Nu för Simon. Ja, bueno, är captain.
Äckliga får jag göra där. Fire! We're gonna blow them sky high! Oh. Oh shit! Fail out! Oh yeah! Jag har allt sungen vann. Oh nej! Jag vann. Ow! There you go. Du? Ja. Det blev säkert selv slatta i Esbern. Ja, men jag ska bara först få tröjorna väck så tar jag det vi alltså. Det gör man vanligtvis via det öks. Det var det orskar jag inte. Och skal vi ha borts nu ska vara rest. Det är rädda fancy. Ja. Kvart gör vi? Jävla creepy. During the explosion. Aha. Och jag är Timo S taggar sen det något viktigt. Nej, jag kan inte. Jag har tull här. Oh ja. Jag get Men all Levi, mix. Jetta showen Det var ett... till okej, jag kan Jetta fyrt. Kan du mer där? Jag är då. Va? Ja. Woo! Victor's come hem. Woohoo! 64 is my favorite lamba. 60 och 40. Oh. Let's put Rebecca fra. Esbern, kom ner ner lägga. Esbern, kom ner ner. Cash då? Ger får du på topp. Och fjällen. Oh. Ja. Vi pitchar ju bara borts ner. Och så utfras ner så till luften ner. Det är like more awesome. Så alltså till arbete för onke. Basically, yeah. Jo, för jag lär land. Yeah. File the land, man. To final land. Vi går bara fylla oss och lär vi mål så ser det helt naturligt ut. To nuclear bombs. Nuclear bombs. Kan vi ta? Nuclear bombs. Ja? Nuclear Jag bombs. ska bruka nuclear bombs till. Det är reaktor här. Ja, det är det. Ja. Det är ett kinesiskt experiment som räckte i ämnet. Förvarskajor. Ja, förskar. Se för mitt fördjutare. Vi exploderar heimjokon. Oh, nej. Damn Damn you Chinese people! Damn you all do Chinese. Ja, det är förskäreri till dem. Jag klarar så snett där vi inte ens ska fattigt att det så. Det är för idiot till dem, just det. Jo, det är färdigt. Det är för inte rätt. Det är inte rätt. Ja, okej. Det är rätt, Lou. Woo! Hello, Kate. Hello. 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 Du borde inte prata spalt det inte. Okej, jag fick glad grabbar. Nej, det kan jag säga till dig. Spiral Knight, sitt bossar i land. Så var det där. Ja. Kan Jag vet inte hur det är, men aldrig som var terrifying. Och jag glömde att vi faktiskt skulle hem för att stanna. Ska jag säga det som är? Ja. Ja, säg det så. Det börjar. Säg det så. It was go on. Jag vet inte om jag missed Cashman-joken. Snarp! Alex is approaching.
Växa svampar i sand eller vet? Du kan kväda i staden hvis du vill. I don't want to. Ja, det var ju gott. Nej, han kom... Creepers! Så, nu är det så ser. Rammer. Jag får inte. Kjent. Han ligger bara inne i den. Ja. Kan jag se det Esbern? Rammer. Why? MCA. Är det också med creeper som kastnar det var också. Nej, jag vet inte kanske någon långt. Ja, Sadly. sadly. Han fick gå lön nej. I'm fired. No, I quit. But we need you. I fire you, Gashner. No, I quit. But we need you. Dun. Men så jag kan nog med tog det på. Jag tog också på att det är något. Nej, inte det nu. Det är omtraltande för våra fans. Ja, alltså, vi fans var inte själva med åt Esbern. Vi har got top. Det ska inte vara omtraltande för våra själva. So lonely. Massa knappt bara grusar det där. What? The Knights of the Pig Order. What? Knights of the Pig Order. Piglets. Yeah. Piglet. Okay. Yeah. Stall about it. Okay, bra. Okej, ich kom ner den. Okej. Jag vet inte nästa bett vad det blir. Ja, jag ska på här. Jag ska lägga från där Yes! Yes! My skills button is success! Success! Ja, jag hade för chans nu. Yeah. Yeah. Släja bara. Kan man slå med oss det dra? Ja. Yeah. För att checka om det finns där, ja. Hey. I'm on the run, Simum. Det är vitt. Ska vi backa efter? Nu tar det blir något. Det är vitt. Och är han mot hus nu? Jag sa tror jag så. Okej, gera vi för in. Jag får leva ju. Ja, det är så. No, what? Jag skulle checka. För idla, Simum. Idla. Oj, jag shan't. Let's call it a night then. I gave fist. The trash of useless things. The captain's hands of us. Oh yeah. Oh yeah. Jag var sitter i huset och skojar på